Mr. Enforced. Yep. Go. Go. Yeah. Jag fetchar. Ja. Men det är annorlunda. Ja. Ja, det var rätt så kul att få med det här på kamera en gång. Ja. Så. Bra ytter, Jan. Nu står det lika. It's self-pain. Thank you so much. First. Yes. Thank you.
ta i Jona. Ytterligare ett twankort. Ja, det såg du. Jag vet. Sju för nio, gör man. Då väljer jag en färg. Dina motståndare kan inte spela sådana färg. Ja. Sen, jag har en kombo i leken med en annan gubbe för två som säger att alla kort är en färg som du väljer. Ja, det är trevligt. Så förra runa så låste jag honom helt när jag fick ut båda på samma runa. Nu händer inte det. Ja, nu händer inte det i denna runa. Ja, han fick nejma. Jag vill ha på min hand också. Nejma ett kort eller vadå? En kompensant explosiv den pajar länder och det är lantalt. Ja, den gör både och om du är en twiner. Och den kostar 4 att spela 2 en twiner. Ja, 6 är en twine blir det. All right. Då är det du. Tunt. Ja, just det. Det var toppen på min lek borta också. Fan, det hade jag ju... Har du träffat den? Ja, jag hade skröjat den. Attack. 17. Ja. Kan jag låna en tärning av dig? Jag är på 2. Ja. Kör. Tappar du en del av leken? Yep. Då måste du kalla på en judge. Och det är jag. Det är du. Får jag en varning? Yep. Nej, du från Gameless. Jag från Gameless. Thirst. Mm-hmm. Alltså att man diskat. Om det är en artefakt och annars. Diska en artefakt. Annars eller diska 2. Ja. Typ som en quest i vårt. Ja, vet du vad? Det förstår vi ingenting av. Nej, men det är typ av resurser också.